Nu har jag köpt alla mina grönsaker för fiskpaket. Jag har köpt min citron, mina örter. Så nu är det bara att gå tillbaka till vårt ställe och laga färsk fisk Marocco style. Hej och välkomna till hamnen i Rabat. Idag ska jag laga fiskpaket med charmoula och potatis. Charmoula. Charmoula. Makrillen. Ganska stor medelhavsmakrill. Kolla här. Nu är potatisen helt färdig. Potatis, aubergine, olivolja, citron. Härliga smaker. Alla smaker här påminner mig verkligen om Medelhavet. Titta här. Voilà. Vad kan bli bättre än så här? Makrill, charmoula, citron, persilja. Och såsen är helt färdig. A more spicy Africa med Santa Maria. Som ni ser här, det är ganska mycket hetta, mycket värme. Nu ska vi laga en härlig rätt. Couscous med kyckling. Alltså mer couscous än kyckling. Kyckling är faktiskt bara där som en liten sidorätt. Lite harissa på det. Så där, nu är våran couscous med den gröna harissan. Lite kyckling och bröd, helt färdig. Undrar om någon som kommer tycka om det här? A more spicy Africa med Santa Maria. Just nu är jag mitt i Rabat i huvudstaden Marocko. Och härifrån ska jag laga en härlig gurksambal. Jag vill visa er hur enkelt det är att göra en gurksambal. Och hur enkelt man kan laga med de här härliga kryddarna. Vi kommer tillsätta lite piri-piri i gurksamballen. Så här har vi alltså våra härliga burgare som gjorde här mitt i gatuköket här i Rabat. Laga mat som vanligt men bli inspirerad från Afrika. Det kan bli så här gott och enkelt just som den här gurksamballen med en hamburgare Rabat-style. Well,
የቤት ጓዳ ለከናት የቤት ጓዳ የትም የትም ዞር እትዛለኝ አግሬ እትዛለኝ አግሬ Nu ska jag börja med min pannbiff Durban curry. Till den här pannbiffen ska vi också servera lite ris. Lite härligt basmati ris. Också inspirerat från Sydafrika via Indien. Som har lite aprikoser, lite russin, även lite nötris. När man är färdig så kan den här härliga, enkla rätten se ut så här. Nästa gång du ska laga mat hemma, pröva gärna den här enkla rätten. Pannbiff Durban curry. Superenkelt, supergott. Rätt härifrån Rabat, Marocko. A more spicy Africa med Santa Maria.